tarmbesvär som är då en stor plåga för de här som drabbas utav det här. Men det är faktiskt också en stor plåga för oss vårdpersonal. Därför vi vet så himla lite om det här. Vi vet inte riktigt hur vi ska bemöta patienterna. Vi vet inte hur vi ska behandla dem. Så att det är plågosamt fast på ett annat sätt för oss också. Och det är ju en stor gåta. Vi vet ju inte så mycket om det. Och det är det som är det stora problemet. Och ni undrar ju säkert, varför kan jag stå här som forskare på Malmö högskola och prata om det här? Ja, alltså det började egentligen på 90-talet när jag arbetade som sjuksköterska på en vårdavdelning där man hade då patienter med magtarm och leversjukdomar. Och den stora delen var patienter med leversjukdomar som var där, och så en och annan kom in med den här diagnosen, kolon irritabile. Och när hon kom, då stod vi och tittade ner i marken och man visste inte riktigt hur man skulle bemöta dem. Och man vågade inte titta dem i ögonen och man kunde inte svara på de här frågorna. För man visste ingenting. Man kunde inte så mycket om det här. Och i läroböckerna, det stod det bästa fall en mening liksom. Kolon irritabile, psykosomatisk sjukdom. That's it. Hur hjälper vi patienterna med det? Och åren gick på och 2001 så fick jag ett stipendium från ett läkemedelsföretag. Och utav det då så startade jag upp ett projekt. Och det blev liksom starten till att jag under 4,5 år forskade och intresserade mig väldigt mycket för just den här patientgruppen. Som jag kände att här fanns ett behov av att göra någonting. Och då handlar det inte om att hitta några undermedel, utan det handlar bara det här enkla saker att bemöta och ta hand om på ett bättre sätt. Och stor del av det här blev då min avhandlingsarbete som jag då presenterade i Lund 2006. Och sen efter det har jag varit anställd på Malmö högskola. Men jag har trots det ändå fortsatt att jobba med en viss del i min forskning när det gäller det här. Nog om mig, det är inte det vi ska prata om. Vi ska prata om patienten, för det är patienten som är i centrum. Det är patienten som är det viktigaste. Och vi har ju alla någon gång drabbats av någon form av magtarmkomma. Vi har väl fått någon sån här maginfluensa, vi har kanske ätit något olämpligt. Magen sväller upp, vi får ont och så vidare. De flesta fallen går över på några dagar. Gör inte det så tar vi fram gamla bondepraktikern och kör lite huskurer och så blir vi förmodligen lite friskare, minst en del av oss. Men en del har ju fortfarande kvar de här besvären. Sen är det här med magtarmsjukdomar, det går man inte precis att prata om på fikabordet. Det har ju ingen hög status och man skäms lite för det. Så man drar sig för att ringa till läkaren för att få en tid. Och när man väl gör det så är det ju lite köer innan man kommer fram. Men så småningom får man en tid till en doktor i alla fall. Och vad händer där? Jo, det som händer allra först är ju att man får svara på en massa frågor. Och man ska försöka redogöra för sina besvär. Det är ju inte så himla lätt. Man ska tala om hur länge man har haft dem, hur länge det ser sig, när det är som värst, när det är som sämst, när det är någonting i livet som påverkar en på något sätt. Men det här är egentligen det allra viktigaste, för det är utav den berättelsen som läkaren sen kan bestämma hur utredningen ska gå till. Men oavsett hur duktig man är på att framföra det här, så får man i regel alltid lämna någon form av blodprover, man får lämna prov på sin avföring. Ofta får man göra någon form av undersökningar, det kan vara röntgen, det kan vara att man går in med en kamera och tittar i magsäcken eller att man tittar i tjocktarmen, hur det verkligen ser ut. Sen får man gå hem och vänta, för utredningen tar lite tid, man ska vänta på svar. Och då går man hem. Och i regel så får man kanske det här beskedet via telefon. Och så plötsligt en dag, då hör man liksom, oh, äntligen idag ska jag få det här beskedet. Och man väntar ivrigt på att doktorn ska ringa. Vad händer då? Doktorn säger, vi hittar ingenting. Och det är precis just i det ögonblicket kaoset bryter ut. Man slutar lyssna. Och allting blir bara kaos i huvudet, tankarna går i spinn och man tänker, vad säger de? Jag har ju ont i magen. Det måste ju, klart att jag måste vara sjuk.
Jag oroar mig på morgonen när jag stiger upp av att jag vet att jag kommer till funt. Alltså skiter jag i att äta frukost. Och jag vågar inte gå på den här middagen för jag vet att jag får ont i magen sen. Och jag vågar inte ta den här resan heller för jag vet att det är jättesvårt på de här toaletterna. Men liksom, ja men jag är ju sjuk. Eller är jag inte? Sitter det här i alla fall? Alltså det går ju en massa tankar. När man väl har lugnat sig, sen går ju liksom ekorhjulet igång. Så man känner att, ja men jag behöver ju hjälp. Och så söker man vården och vården och vården och så liksom snurrar det på. Så här behöver det inte vara. Utan vi tar det här i 4 steg. Steg 1. Det gäller att bekräfta att man faktiskt har en sjukdom, att det är en diagnos. Så att det doktorn ska säga, det är egentligen när man ringer upp och säger, ja, vi har kommit fram till att du lider utav IBS. Och grunden till det, det beror på att du har de här symptomerna med att du har magont, magbesvär. Det kan vara att man har diarré eller förstoppning, man kan bli uppsvälld i magen och sådär. Men de här kriterierna tillsammans visar på att du har en diagnos som heter IBS. Och det tillsammans med att vi inte har hittat några alarmerande symptom gör att vi är säkra på att det är faktiskt den här sjukdomen du har. Och bara vetskapen av att man har faktiskt fått ett namn på sina besvär, att man har fått en bekräftelse på att det här är en sjukdom, gör att det blir mycket lättare när man fortsätter att lyssna som patient. Det här är ingen ny sjukdom. Sjukdomen finns beskriven i litteraturen redan på 1800-talet. Man säger idag att det är mycket den här livsstilen vi lever i med stress och kost och allt vad det nu är för någonting. Men att det är liksom inte det som är hela sanningen. Det kan ha viss betydelse naturligtvis. Men det är inte liksom alls det som det beror på. Det finns i hela världen. I Sverige är det ungefär sådär 12-13% som har den här sjukdomen. I Västeuropa är det vanligare att man har symptom i form av förstoppning, medan i Pakistan och Bangladesh där har man mer diarréer. För mesta så är det dubbelt så många kvinnor och män som drabbas av det här. Men tittar man i Pakistan så är det fler män, men de har också andra former av symptom och de har också annan tillgång till läkaren. Så det kan vara liksom det förklaringen. Men det finns alltså worldwide, helt klart. Det här är ju kostsam sjukdom. Dels är det ju för patienten i sig som lider och har besvär av det här, och det kan man ju inte sätta i pengar, det är ju helt omöjligt. Men det finns ju också andra kostnader med läkarbesök, undersökningar, mediciner, behandlingar som kostar en hel del. Man är sjuk, man kan inte vara på jobbet. På så vis blir det sociala försäkringar som får gå in och betala, och företag kan inte producera. Så det blir ju en kostnad där också. Men det är liksom egentligen inte så... Det viktigaste är egentligen att det är patienten, kan jag tycka, att det är den som lider, och det går ju inte att sätta i pengar. Då kommer vi till nummer 2. Vi ska bekräfta patienten. Det är ju så här att vi säger ju ibland att vi har huvudet under armen, men det har vi ju faktiskt inte, för huvudet sitter här på kroppen. Och det finns en förbindelse mellan hjärnan och tarmen. Så att de hormoner som finns nere i magen, de finns i hjärnan. Det finns signaler som går mellan magen och hjärnan. Så att det här finns liksom en koppling. Så även om man har fysiska symptom så kan det ändå påverka att man kan bli deprimerad, man kan få ångest och man kan få oro. Och det kan också vara tvärtom, att starten ligger på det mentala planet men att det sen är tecken i form av magtarmbesvär också. Så vad som är hörnan och vad som är ägget, det kan man inte alltid säga, utan det händer helt. Och ber man patienterna beskriva sin sjukdom så beskriver de det som att det hänger ihop. Att man oroar sig för sina magtarmbesvär och så vidare. Det går liksom inte att särskilja för patienterna. Man vet inte vad det är som orsakar det. Man har sett att en del patienter har en ökad smärtkänslighet i tarmarna. En del patienter har
annan rörlighet i tarmen. En del är för, liksom, för långsamma och en del är för snabb. Det går liksom inte att säga att man har antingen en eller annan, utan det kan vara lite olika. Man har sett också att det finns lite olika värden när det gäller hormoner och sådana signalsubstanser i magen också. Men det finns liksom ingenting som är gemensamt för alla de här patienterna. Utan vi får se det här som väldigt unika saker. Och anledningen till att man får det beror ju på att dels har man ett genetiskt beting av att man kanske kan drabbas av det här som man kan med många andra sjukdomar. Den sociala tillvaron runt omkring har också lika stor betydelse. Det har man sett när man har studerat tvillingar. Man kan få det här till exempel att det bryter ut efter man har haft en maginfluensa till exempel. Men det är mycket vi inte vet idag. Eftersom vi inte vet vad det är som orsakar det så får vi också jättesvårt att behandla det. Och det här har ju också betydelse för att vi är olika personer. Vi är olika personligheter. Och det gör ju också att vi kan hantera och leva med den här sjukdomen på väldigt olika sätt. Och då gäller det ju som patient när man drabbas av det här att man ändå sätter upp någon sorts realistiska mål. Att man ser till att man har en tillvaro och en livsstil och en livskvalitet som funkar trots att man har en sjukdom. Det gäller att ha de här realistiska målen till att börja med. Att har man mycket, mycket diarréer, då kanske det inte är så lämpligt att bli busschaufför på andra lokaltrafik eller Skånetrafiken med ett hetsigt tempo och ingen tillgång till toaletter. Utan då kanske man ska ha ett annat jobb som man ändå tycker är roligt och som man ändå trivs med. Och man får också titta på i sin livsstil, är det kanske någon faktor om en stress, kost eller någonting annat som gör att vi skulle kunna ändra lite grann på för att vi skulle kunna må lite bättre. Så, men det gäller ju som patient att på något sätt ta kommandot över sjukdomen. Det är inte sjukdomen som ska bestämma över mig, utan det är jag som ska bestämma över sjukdomen. Det måste man liksom bestämma sig för. Bekräfta symptomen är nästa steg. Patienterna har ju en massa olika besvär och det är ju jättesvårt att beskriva det här när man kommer till doktorn. Och det är ju ännu svårare att försöka sen beskriva och följa upp de här olika behandlingarna man får. Funkar det? Funkar det inte? Blir det bättre eller blir det sämre? Så när jag arbetade som sjuksköterska så tyckte jag att det här var ju jättesvårt att veta. Och hur skulle jag dokumentera? Hur skulle jag få liksom fram det jag ville veta? Så jag konstruerade ett väldigt enkelt formulär med en linje för varje symptom. Där patienterna då skulle kunna sätta ett kryss någonstans om man hade lite besvär eller mycket besvär. Och sen kunde man då jämföra mellan gångerna. Man kan aldrig jämföra patient och patient, för vi är alla individer. Men man kan jämföra samma patient över tid för att se vad som funkar. Och det är väldigt enkelt. Det är ju på smärtor, diarré, förstoppning, illamående, uppspändhet. Hur det påverkar ens psykiska tillstånd och hur det påverkar ens dagliga liv. Så det är väldigt enkla frågor egentligen. Men för att man ska använda det i verksamheten och veta att det verkligen mäter det vi ska mäta så måste man göra lite massa tester. Och det blev då en del i min avhandling. Och sen har jag fortsatt att göra massa olika tester med det här för att verkligen se att det funkar. Andra patientgrupper har fått provat det och vi har provat efter olika behandlingar och i klinik och allt det. Och det visar sig att det verkligen är ett bra användbart formulär. Vill man läsa det i vetenskapligt perspektiv så finns de här översta fyra artiklarna att läsa. Den allra nedersta där, det är faktiskt en på svenska som finns i en tidning som heter Gastrokuriren. Som står lite där. Och vill man veta mer så går det bara mejla till mig. Så kan man få det här formuläret och veta lite mer. Det står om det i läkemedelsboken. Och om ni har varit med i kostcancerstudien till exempel. Så har de ju någon sorts uppföljning nu. Och där använder man det här formuläret. Så det är lite spännande att det faktiskt blivit någonting stort. Och ingenting man lägger i byrålådan. Då kommer vi till det sista. Behandla symptomen. Och det är där som vi har det stora dilemmat. Vi måste försöka fokusera på symptomen eftersom vi kan inte behandla. Vi kan inte sätta in någon, liksom, någon dunder medicin mot just det som är det sjuka. Utan vi måste se vad det är för symptom som är de mest uttalade.
Och har man förstoppning, då finns det alltså läkemedel som gör att tarmen lugnar ner sig, att det kanske inte blir så mycket behov av att springa på toaletten så ofta. Det finns olika läkemedel som också kan hjälpa mot förstoppning. Det finns tabletter som kan hjälpa mot gas och spänning. De gamla preparaten var egentligen värdelösa. Det har kommit några nya på marknaden, jag kan tyvärr inte uttala mig riktigt effekten av dem. Och det finns en del grejer man kan köpa på apoteket, man kan visst prova själv, men det här måste man ha en dialog egentligen med sin läkare, så att man får prova fram det som behövs för just den individen, för vi är alla unika. Det finns liksom inte en grej som passar till alla, utan man får se vad är det som är egentligen det bästa för just mig och här och nu. Så provar man det och sen får man då utvärdera. Kost, IBS-kost kanske ni har talat om. Det finns alltså ingen specifik kost egentligen för det här heller. Utan det är som det andra man får prova sig fram. Men har man mycket gas och besvär, ja då klart att man ska undvika det här med bönor och lök och så vidare. Det kan hjälpa ibland att man skalar äpplena till exempel för att gaserna ska bli mindre. Men det här är också liksom att prova sig fram. Och provar ni så uteslut inte flera grejer, utan uteslut bara en sak i taget. För att annars vet ni inte vad det är som egentligen har hjälpt. Så det är väldigt viktigt. Fysisk aktivitet har visat sig att det kan hjälpa. Om inte annat så hjälper det välbefinnandet. Vi vet ju alla att rör vi på oss ut i friska luften, promenera, så mår vi faktiskt lite bättre. Psykoterapi, stresshantering. Ja, det finns olika former av sådana här psykologiska behandlingar som kan ha effekt för vissa människor, inte för alla. Tillgången är inte sådär jättestor och det är ju kostsamt med den här psykoterapi. Men det finns ju väldigt enkla saker med stresshantering. Lyssna på någon skön musik. Finns lite sådana här visualiseringsprogram man kan köra med sig själv för att liksom slappna av. Mindfulness, att vara här och nu. Det finns enkla saker man kan träna själv. Hypnos finns på tillgång på ett par ställen i Sverige. Har hjälpt av vissa. Likaså akupunktur har också hjälpt i vissa, kan man säga, i studier. Och så gäller det här med utbildning. Att bara få kunskap och vetskapen om att man har någonting, vad man kan göra själv och vad man kan jobba med, kan hjälpa en del att klara av den här tillvaron lite bättre. Och jag har haft utbildningar för patienter med det här och de kände väldigt positivt att få träffa andra. Och bara bekräftelsen av att man har en sjukdom kände de var väldigt positivt. Sammanfattningsvis. Ja, har man en sjukdom så är det första att man får ett namn på den, att man får en bekräftelse på att man är sjuk. Det gör att man lättare kan hantera det här. Och sen gäller det liksom att försöka hitta någon form och prova sig fram till någon form av behandling som passar just till mig, som är liksom precis skräddarsydd och kan funka för mig. Att man skaffar sig en tillvaro, tar kommandot över sjukdomen så gott det nu går. Och försöka lära sig leva med den, för vi kan inte bota den, men vi får försöka hantera den.